Det här är kanske inte min bästa idé, men något fick faktiskt mig att göra det här ändå. I det här avsnittet funderar jag om jag kanske har passerat gränsen vad ni faktiskt står ut med. För att gå från tanke till handling, det är faktiskt oftast det bästa sättet att få någonting gjort. Men just i det här fallet kanske tanken hade bara räckt. Vad är då problemet då? Så här är det. Jag kunde faktiskt inte släppa ett inlägg jag har sett på Facebook. Det faktiskt fastnar i huvudet. Och nu måste det bli ett avsnitt. Oavsett vad ni och algoritmen säger. Att slöskrolla på mobilen en vanlig söndag förmiddag, det är ju oftast ganska odramatiskt. Och faktiskt för det här laget, då har algoritmerna lärt sig vad jag brukar gilla. Den här gången fastnade jag lite längre när Facebook tände på algoritmen och visade mig ett inlägg från en grupp om ett utflyktsmål i Östergötland. Inte direkt i närheten. Och någon hade lagt upp en bild på en gångtunnel under Göta kanal. Och snart var diskussionerna i full gång. Men som vanligt så scrollade jag vidare och tröttnade till slut och gick ut med hunden istället. Men under promenaden kunde jag faktiskt inte släppa tanken på det här inlägget att man faktiskt kunde ta sig under Göta kanal. Hur fasiken hade jag missat det här? Små tunnlar under kanalen måste ju givetvis utforskas med målet att ta sig igenom den här kulverten under kanalen. Idén om en kanal tvärs genom Sverige hade stötts och blötts i över 300 år, men ingen verkade vara sugen på att ta på sig ledarrollen för projektet. Tills Baltzar von Platen fick uppdraget 1810. Kanalen den öppnades till slut den 26 september 1832 till en kostnad av 9 miljoner riksdaler. Göta kanal, en av Sveriges största byggnadsprojekt genom tiderna. Den 190 kilometer långa kanalen har hela 58 slussar. Av sträckan är ungefär 87 kilometer grävd för hand av omkring 58 000 svenska soldater från 16 olika regementen. Att kulvertsystemet under kanalen inte byggdes för mänskligt passage, det är ju klart. När Göta kanal byggdes delades Sverige praktiskt på bredden och vattnet behövde ju flyttas, oftast från norr till söder. När man väl börjar läsa om Göta kanal och de här kulverterna, då känns det faktiskt helt rimligt och självklart. För när kanalen byggdes skulle den trots allt korsa flera olika typer av vattendrag och dessutom skära av ett stort antal diken runt omkring. Och de här vattendragen behövde ju självklart regleras på något sätt. Då har vi tagit oss ner från Göta kanals gångväg där uppe, om man ska kalla det. Och står här nere och jag har varit och rekat lite. Det går absolut att gå in, det är inte djupt där borta. Men här i början så är det väldigt sankt och gyttigt. Så att ni får hänga på medan jag tar mig fram till den här kulvertöppningen här framme. För om vattnet från alla åar runt omkring och diken skulle svämma över vid vårfloder och andra kraftiga regn, då skulle Göta kanal få in för mycket vatten och det här skulle vara helt omöjligt att reglera. Därför byggde man de här olika, ofta stensatta kulvertar under kanalen för att på ett kontrollerat sätt leda bort vattnet. Här har man ju då lagt en platta då, så här är ju bara vattnet kanske 5 cm djupt, så det är inga problem. Så här ser det ut då. Det är inte högt, men självklart ska vi gå igenom. Det är därför vi är här. Vattnet från diken och de här andra vattendragen runt Göta kanal, de innehåller oftast mycket slam. Och det här skulle på sikt göra kanalen mycket grundare. Därför byggdes då ett antal av de här kulvertarna längs kanalens anlagda delar. Runt 30 kulvertar finns utspridda längs kanalen i olika storlekar.
Besökstillfället valdes ut med omsorg för att för mycket vatten skulle både vara farligt och inte göra sig bra på film. Och efter en torr vår och efter flera veckors regnuppehåll såg utsikterna faktiskt goda ut. Kartor och topografi hade som vanligt studerats alldeles för länge bakom datorn och parkeringsplatser hade rekognoserats i förväg. Men den noggrant utvalda parkeringsplatsen, rekad som sagt i flera veckor i förväg, visade sig vara ett misstag, närmast kriminell karaktär. Jag hann faktiskt inte kliva ur bilen innan restaurangägaren vid Slussen kom och stormade och berättade att det här var ingen parkeringsplats för mig. Spindelnät är gott om, kan jag säga. Flera regementen från Mellansverige bidrog med manskap, organiserade i militära förband. Även om deras huvudsakliga uppgift var att gräva var soldaterna faktiskt alltid fullt utrustade, redo att snabbt omplaceras vid krig eller krigshot. Den militära disciplinen hölls levande genom regelbunden exercis och övning mitt i det här mödosamma arbetet med att bygga kanalen. Man byggde de här kulverterna oftast nära slussar där kanalen är smalare, vilket gjorde byggandet enklare och billigare. Den här kulverten har ett valv, men det finns också andra varianter med 2 eller till och med 4 valv samt olika kulvertar i gjutjärn. Jag är inte rädd för spindlar, men är du rädd för spindlar då ska du inte ta en promenad i den här kulverten. Det är kanske inga kulvertar alls för den delen. Vi tar en till paus här. Här kan det vara halt. Jag tror vi fixar det. Stöd kanalen genom att bli kanalmedlem. Länk finns här uppe till höger och i avsnittsbeskrivningen. Som sagt, mycket spindelnät. Ja, här. Ja, det var det. Göta kanal ägs av staten genom aktiebolaget Göta kanalbolag som omsätter omkring 60 miljoner kronor per år. Hela Göta kanalsområdet har idag utvecklats till ett av Sveriges största turistmål och lockar årligen cirka 3 miljoner besökare, både från Sverige och självklart från utlandet. Okej, uppdraget är nu slutfört. Kulverterna under Göta kanal kan nu läggas till handlingarna. Ännu ett avsnitt ingen bad om. Men som alltid, tack för att du tittade. Rindö är en strategiskt belägen ö i Stockholms skärgård som har spelat en central roll i Sveriges försvar genom flera sekel. Närheten till Vaxholm och den viktiga farleden in mot Stockholm har gjort ön till en betydelsefull plats för militär verksamhet, allt ifrån tidig befästning till kalla kriget. Över hela ön finns spår av militär verksamhet, från stora befästningar till dolda lämningar. Jag har valt ut det mest intressanta och enligt mig de bästa spåren av Rindös militärhistoria.